Tema 3 Mat och dryck Restaurangbeställningar, lektion 9 I den här lektionen kommer vi att lära oss några viktiga meningar som kan vara användbara när du beställer mat på en restaurang. Att kunna kommunicera på restaurangen är viktigt för att kunna njuta av en trevlig måltid och få den mat du önskar. Här är några fraser som kan vara till hjälp. Att be om ett bord. Hej, kan jag få ett bord för två personer, tack! Har ni något ledigt bord? Finns det någon väntetid? Kan vi få ett bord vid fönstret? Finns det en rökfri sektion? Att beställa mat. Kan jag få menyn, tack! Vad rekommenderar du? Jag skulle vilja ha en för rätt huvudrätt efter rätt. Kan jag få den utan lök vitlök? Finns det några vegetariska alternativ? Kan jag få den välstekt medium rå? Kan jag få en kanna vatten, tack! Att ställa frågor om maten. Vad ingår i den här rätten? Är den stark? Hur lång tid tar det att laga? Kan jag få dressning på sidan? Finns det några allergener i den här rätten? Kan jag få extra sås salladbröd? Att be om räkningen. Kan jag få räkningen, tack. Kan jag betala med kortkontanter? Finns det någon serviceavgift? Kan jag få kvittot? Kan jag få en dag i väg för resterna? Att ge komplimanger. Maten var fantastisk. Det här är den bästa restaurangen jag har ätit på. Tack för den utmärkta servicen. Jag är mycket nöjd med mitt besök här. Jag kommer definitivt att rekommendera er till mina vänner. Det är viktigt att komma ihåg att vara artig och använda, tack! och snälla när du kommunicerar med personalen på restaurangen. Att visa uppskattning för deras service kan göra hela upplevelsen ännu trevligare. Öva dessa meningar och var inte rädd för att använda dem nästa gång du besöker en restaurang. Lycka till! Tack för att ni har tittat på den här videon. Vi ses i nästa video. Tema 3 Mat och dryck. Matinköp, lektion 10. I den här lektionen kommer vi att lära oss några viktiga meningar och fraser som kan vara användbara när du handlar mat. Att kunna kommunicera på svenska i en mataffär är viktigt för att kunna köpa de produkter du behöver och för att kunna ställa frågor om ingredienser eller specialkost. Här är några meningar som kan vara till hjälp att fråga efter en produkt. Ursäkta, var kan jag hitta mjölk? Om du letar efter en specifik produkt i affären kan du använda denna fras för att fråga personalen om hjälp. Finns det lök här? Om du är osäker på om affären har en viss produkt kan du använda denna fras för att fråga. Har ni kaffe? En annan fras du kan använda för att fråga om en specifik produkt. Att fråga om priset. Vad kostar vitlök? Om du vill veta priset på en viss produkt kan du använda denna fras för att fråga. Hur mycket kostar det? Om du vill veta priset på flera produkter eller på din totala inköpslista kan du använda denna fras. Att be om hjälp. Kan du hjälpa mig? Om du behöver hjälp att hitta en produkt eller om du har en fråga kan du använda denna fras för att be om hjälp från personalen. Jag behöver hjälp med att hitta lammkött. Om du behöver specifik hjälp med att hitta en viss produkt kan du använda denna fras. Att fråga om ingredienser eller specialkost. Innehåller pastan några allergener? Om du har allergier eller kostrestriktioner kan du använda denna fras för att fråga om en produkts ingredienser. Finns det några vegetariska veganska alternativ? Om du är vegetarian eller vegan kan du använda denna fras för att fråga om det finns några alternativ för dig. Att be om en påse eller kasse. Kan jag få en påse kasse? Tack! Om du behöver en påse eller kasse för dina inköp kan du använda denna fras för att be om en. Att betala. Hur mycket blir det? När du är redo att betala kan du använda denna fras för att fråga om det totala beloppet. Kan jag betala med kort? Om du vill veta vilka betalningsmetoder som accepteras kan du använda denna fras för att fråga. Att säga tack och hej då. Tack så mycket! När du har fått hjälp eller när du är klar med dina inköp kan du använda denna fras för att säga tack. Hej då! När du lämnar affären kan du använda denna fras för att säga adjö. Det är viktigt att komma ihåg att vara artig och hövlig när du handlar mat. Att använda dessa meningar och fraser kommer att hjälpa dig att kommunicera effektivt och få den hjälp du behöver i mataffären. Öva gärna dessa meningar så att du känner dig bekväm med att använda dem i praktiken. Lycka till med dina matinköp! Tack för att ni har tittat på den här videon! Vi ses i nästa video! Tema 3 Mat och dryck Recept och matlagning, lektion 11. I den här lektionen kommer vi att lära oss några viktiga meningar och fraser som är användbara när du lagar mat och följer recept. Att kunna förstå och använda dessa meningar kommer att hjälpa dig att navigera i köket och njuta av att laga mat på svenska. Ingredienser och köksredskap. Här är några meningar som hjälper dig att prata om ingredienser och köksredskap. Vad behöver vi för att laga den här rätten? Vi behöver följande ingredienser. Lök, vitlök, morötter, potatis och kyckling. Har vi tillräckligt med mjöl? Var är kniven? Jag behöver den för att skära grönsakerna. Kan du hämta en skärbräda åt mig? Jag behöver en kastrull för att koka pastan. Följa recept. När du följer ett recept kan det vara användbart att kunna dessa meningar. Först, hacka löken och vitlöken. Stek kycklingen i olja tills den är genomstekt. Tillsätt morötterna och potatisen i kastrullen. Koka pastan enligt anvisningarna på förpackningen. Blanda alla ingredienser i en skål. Grädda kakan i ugnen i 30 minuter. Smak och kryddor. Här är några meningar som hjälper dig att prata om smak och kryddor. Smaka på såsen och se om den behöver mer salt. Jag tycker att det behöver mer peppar. Kan du passa mig saltet? Tack! Lägg till en nypa kanel för att ge dig en extra smak. Jag gillar inte stark mat, kan vi minska mängden chili? Hur mycket socker ska jag använda? Instruktioner och tidsangivelser. När du följer ett recept kan du behöva använda dessa meningar. Blanda alla ingredienser noggrant. Låt degen vila i 30 minuter. Rör om varje minut tills såsen tjocknar. Sätt ugnen på 180 grader. Låt rätten koka i 20 minuter. Låt den svalna innan du serverar den. Frågor och begäran om hjälp. Här är några meningar som hjälper dig att ställa frågor och be om hjälp i köket. Kan du visa mig hur man hackar lök? Hur länge ska jag koka pastan? Kan du hjälpa mig att öppna burken? Var kan jag hitta en visp? Kan du vara snäll och röra om såsen medan jag skär grönsakerna? Kan du berätta om jag gör något fel? Genom att lära dig och använda dessa meningar kommer du att kunna kommunicera effektivt i köket och njuta av att laga mat på svenska. Öva gärna dessa meningar och fraser för att bli mer bekväm med att prata om matlagning och följa recept. Tack för att ni har tittat på den här videon. Vi ses i nästa video. Tema 3 Mat och dryck Drycker och dryckesbeställningar, lektion 12. I den här lektionen kommer vi att lära oss några viktiga meningar och fraser som kan användas när du beställer drycker på svenska. Att kunna beställa drycker är en viktig färdighet när du är ute och äter på restauranger eller kaféer, eller när du bara vill ha något att dricka. Här är några vanliga meningar och fraser som kan vara till hjälp. Beställa en dryck. En kopp kaffe, tack. En kopp te, tack. En flaska vatten, tack. En läsk, tack. En öl, tack. Ett glas vin, tack. En juice, tack. En smoothie, tack. En milksakke, tack. Fråga om en dryck. Kan jag få en kopp kaffe? Tack. Kan jag få en kopp te? Tack. Kan jag få en flaska vatten? Tack. Kan jag få en läsk? Tack. Kan jag få en öl? Tack. Kan jag få ett glas vin? Tack. Kan jag få en juice? Tack. Kan jag få en smoothie? Tack. Kan jag få en milkshake, tack! Fråga om en specifik dryck. Har ni cappuccino? Har ni grönt te? Har ni mineralvatten? Har ni kola? Har ni öl på fat? Har ni rött vin? Har ni apelsinjuice? Har ni jordgubbs har ni chokladmjölkshake? Fråga om storlek eller mängd. Finns det olika storlekar på kaffet? Finns det olika smaker på teet? Finns det olika märken av mineralvatten? Finns det olika sorters läsk? Finns det olika typer av öl? Finns det olika vinsorter? Finns det olika smaker av juice? Finns det olika varianter av smoothie? Finns det olika smaker av miksake? Fråga om pris! Hur mycket kostar en kopp kaffe? Vad är priset på en kopp te? Vad kostar en flaska vatten? Hur mycket kostar en läsk? Vad är priset på en öl? Vad kostar ett glas vin? Hur mycket kostar en juice? Vad är priset på en smoothie? Vad kostar en milkshake? Tacka för drycken! Tack så mycket för kaffet! Tack så mycket för teet! Tack så mycket för vattnet! Tack så mycket för läsken! Tack så mycket för ölen! Tack så mycket för vinet. Tack så mycket för juicen. Tack så mycket för småtitjen. Tack så mycket för milksaken. Be om mer av samma dryck. Kan jag få en påfyllning av kaffet? Tack. Kan jag få en påfyllning av teet? Tack. Kan jag få en påfyllning av vattnet? Tack. Kan jag få en påfyllning av läsken? Tack! Kan jag få en påfyllning av ölen? Tack! Kan jag få en påfyllning av vinet? Tack! Kan jag få en påfyllning av juicen? Tack! Kan jag få en påfyllning av småtitjen? Tack! Kan jag få en påfyllning av milkshaken. Tack! Det är viktigt att kunna använda dessa meningar och fraser när du beställer drycker på svenska. Öva gärna dessa meningar och fraser så att du kan använda dem i praktiken. Tack för att ni har tittat på den här videon. Vi ses i nästa video. Tema 3 Mat och dryck Allergier och specialkost, lektion 13. Allergier och specialkost är viktiga ämnen att känna till när det kommer till mat och dryck. Det är viktigt att vara medveten om olika allergier och intoleranser för att kunna undvika potentiella hälsorisker och skapa en trygg och inkluderande miljö för alla. I den här lektionen kommer vi att lära oss några viktiga meningar relaterade till allergier och specialkost. Allergier och intoleranser Här är några meningar som kan vara användbara när du pratar om allergier och intoleranser. Jag är allergisk mot jordnötter. Hon har laktosintolerans. Vi behöver en glutenfri måltid. Är det några nötter i den här rätten? Kan du rekommendera något utan mjölkprodukter? Det är viktigt att kunna kommunicera dina allergier och intoleranser tydligt för att undvika eventuella problem eller obehagliga situationer. Att fråga om specialkost Om du har specifika kostbehov eller preferenser kan du använda följande meningar för att fråga om specialkost. Finns det några vegetariska alternativ? Jag följer en vegan diet. Har ni några veganrätter? Jag äter inte kött. Finns det några köttfria alternativ? Jag undviker socker. Finns det några sockerfria alternativ? Jag har en nötallergi. Finns det några rätter utan nötter? Genom att vara tydlig med dina kostbehov kan du säkerställa att du får en måltid som passar dig. Att informera om allergier. När du beställer mat eller dryck är det viktigt att informera personalen om dina allergier. Här är några meningar som kan vara användbara. Jag är allergisk mot skaldjur, så jag kan inte äta något med det. Kan du dubbelkolla om den här rätten innehåller ägg? Jag är allergisk mot ägg. Jag har en jordnötsallergi, så jag undviker allt som kan ha kommit i kontakt med jordnöter. Är den här såsen gjord med mjölk? Jag är intolerant mot mjölkprodukter. Jag har celiaki, så jag behöver undvika gluten. Genom att vara tydlig och informera personalen om dina allergier kan du undvika eventuella hälsorisker och få en måltid som passar dig. Att fråga om ingredienser Om du är osäker på om en rätt innehåller något du är allergisk mot eller vill undvika kan du använda följande meningar för att fråga om ingredienserna. Vad är huvudingredienserna i den här rätten? Innehåller den här såsen några mer i produkter? Finns det några ägg i den här rätten? Är den här rätten glutenfri? Innehåller den här soppan några nötter? Genom att fråga om ingredienserna kan du vara säker på vad du äter och undvika eventuella allergiska reaktioner. Att vara medveten om allergier och specialkost är viktigt för att skapa en inkluderande och hälsosam miljö. Genom att använda dessa meningar kan du kommunicera dina behov och undvika potentiella problem. Tack för att ni har tittat på den här videon. Vi ses i nästa video!